om det faktum Att det fram till och med 1944 var straffbart att vara homosexuell i Sverige. Och I kriminalromanen Lesbiska ligan så beskriver Mian Lodalen de övergrepp som rättsstaten Sverige begick mot kvinnor som Eva, Margit och Gunvor och som förstörde deras liv av den enda anledningen att de älskade personer av samma kön. Hjärtligt välkommen hit, Mia Lodalen. Tack snälla. Jag nämnde namnet på några av de personer som finns med i din bok. Vem, vilka var de i den lesbiska ligan? Ja, hela Idén kring att mynta sånt här begrepp är ju mm. helt vansinnigt, kan man ju tycka. idag 2021. Eh, men De greps och de kallades in till förhör. Det här var ju under, under en tid, precis som du sa, när det var straffbart. Men Eva, Margit, Gunvor, Sonja och Anna-Lisa var ju fem vanliga kvinnor. Supermoderna. De hade ju... Den nya äktenskapsbalken hade kommit. Så man hade lättare att skilja sig. Så tre av dem är nyskilda och, från sina män då. och ja, lever ju egna liv och har egna jobb. Så De är supermoderna under den här tiden. Mm. Och de tre var Några av dem, några är mer säkra på sin liksom sexuella identitet. Mm. och träffar varandra, och det här avslöjas så småningom då också av... Polisen. Mm. Och det här är ju ett rättsfall som har ägt rum. Mm. Vad händer då? Den 1 april 1943 så får polisen larm mm. om ett lägenhetsbråk på Grev i Stockholm. Och när de kommer dit så har Lägenhetsinnehavaren Margit Zacke har flytt till en granne. Det är hon som har larmat. Mm. Och inne i lägenheten så hittar polisen två kvinnor på en dychatell, som de skriver. Det är en dagbädd, har jag lärt mig. De mm. eh, misstänker genast att det rör sig om ett onaturligt beteende. De noterar också att Eva Lindberg är överlastad av starka drycker som de uttrycker sig i polisrapporten. Full och, med ja, hon, då. Är, hon är plakat. Mm. Och hon går till angrepp mot de här poliserna. när de kommer in och, stör mm. där då. och då plockas Eva med till polisstationen, och där påbörjas ett långt förhör som ska pågå hela natten. Mm. Och Det är ju upprinnelsen till hela den här historien. Sen bara de nysta då i... de här... Alltså det är ju ingen ligare, Det är ju ju Det är ju liksom kvinnor som har passionerade relationer. med varandra och ja, Det råkar gå in och ut i varandra, ungefär som lesbiskt liv 2021. skulle jag säga. Det är en ankdam då, och det var en ankdam en nu. Men det, men det är också en, alltså, hur de går till väga med de här polisförhören mm. och den typen av frågor de ställer mm. är ju liksom ett mm. övergrepp i sig. Mm. Mm. Var det här liksom. Var det, det var så här samhället såg ut 1942 var det här. Ja, precis. precis. Jag måste säga att jag. Det har varit liksom skakande läsning att sitta och jobba med den här researchen och gå igenom förundersökningarna domstols, domstolsprotokoll och så vidare. Alltså, de går ju åt de här kvinnorna skulle jag säga, på ett värre sätt nästan vad man gör med mördare. Va? De går på dem. Det är så explicita frågor så att jag själv <går> har suttit och rådnat och tänkt att jag skulle smälta av om jag hade fått de här frågorna mm. i en rättssal eller ens i ett polisförhör. Det är ju, de går ju in på de sexuella teknikerna. alltså Hur har kvinnor sex med varandra som inte har sex med en man? Det finns ingen bortre gräns för hur explicita de är i sina frågor. Det, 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 det är utnyttjad för att ha en sån slags porrunderlag då eller? Ja, det, skulle kunna, det skulle man ju nästan kunna tänka sig. Hur kan de vara så nyfikna? Men jag tror också, vi ska komma ihåg det, det var straffbart. Och här får de då, nystar de upp eh, flera stycken kvinnor som ägnar sig då åt samkönat sex. Och det har de ju aldrig varit med om innan. Så jag tror att de är ytterst eh, nyfikna på att veta hur går det till? Och vad är det för typ av människor? Det är ju nästan som att få in, eh, jag vet inte vad. Alltså de har ju aldrig varit i kontakt med lesbiska kvinnor innan då. De dömdes ju, mm. sen fick mm. de villkorliga domar, så de behövde ju inte ta något straff. Mm. De döms till straffarbete ja. först. Mm. Men de behöver inte, inte straffarbete. Alltså, du tycker att den här gruppen överhuvudtaget, har glömts bort lite grann i, liksom, på den politiska dagordningen. också. Mm. Har de fått mm. den ursäkt som de förtjänar? Nej, jag tycker inte det. Och vi skulle kunna fylla hela programmet med att mm. prata om hur homosexuella har blivit behandlade genom mm. historien. Transsexuella fick ju skadestånd till sist för, för mm. sina, de övergrepp de var, var med om genom att tvångssteriliseras. Men homosexuella har ju aldrig fått en ursäkt. Det här är ju, Jag menar ju att det här är ju ett, med våra mått med ett rättsövergrepp. Alltså de här kvinnorna blir ju... De blir fullständigt massakerade. De, de ju deras privatliv. De här Domarna blir offentliga. De kallar också in karaktärsvittnen, för detta män, syskon, föräldrar, socialtjänstarbetare... Alla, alla människor runt de här kvinnorna kallas in på förhör. Så Man fullständigt saboterar ju deras liv. Liksom. Mm. Och ingen ursäkt har någonsin kommit. Jag tycker ju att det är på sin plats nu att svenska staten ber homosexuella om ursäkt. Eh, och det är ju en klen tröst, med tanke på hur många liv som har gått till spillo. Konsekvenserna en... för de här personerna blev livslånga. Ja, det blev det ju alltså på den här tiden kunde du bli sparkad från ditt jobb eller bli av med din lägenhet och så vidare mm. och det är ju det som händer i Eva Lindberg också. Jag, jag skriver ju om det. Hon mm. har ju ett ganska tufft liv eller de allihopa men Eva som har legat mest får ju också mm. högst straff. Det säger ju någonting. <laughs> men det här är ju jag ska säga också det är en kärleksroman mm. och en, en, du reser tillbaka till mm. 40 talet Stockholm mm. så det är liksom väldigt liksom, härlig läsning också mm. ur den aspekten. Mm. Men hur, hur var det att göra research för det här? Ja, men det var ju som jag sa innan. Alltså en skakande läsning att gå in och läsa de här förhören. De här hårda förhören och hur de, ja, hur de liksom dammsuger deras privatliv. och så. Men sen har det har också varit underbart att gå in i 40-talet med jassen och Nalen. Och vilket, vilket kulturliv de hade! Det var ju biografer i andra kvarter i Stockholm. Och jassen kom, dansen kom. Alltså, det är ju lite under den här tiden som att man... Dansa som om det är din sista dans. Älska som om det är din sista dag. Liksom. Så att det och jag har jag försökt fånga den här tiden. Det är ju beredskapstid. Mm. Så det är en spännande tid också i Stockholm. Där jag är helt besatt av historien nu. Jag går all in, liksom, i in. Ja, nu liksom är ju Stockholmare i alla fall i vuxen ålder. Mm. har du förstått något nytt om din stad. Och så där, efter Jag har jobbat med den här boken. Mm. Ja, Dels som träffställen mm. som jag tycker var intressant att hitta. Liksom, för lesbiska kvinnor som då levde eh, liksom i det fördolda, men ändå, att det ändå fanns träffställen. Och sen har jag ju hittat lite andra intressanta personer som också är som, som ett bonusmaterial i biografin där längst bak i boken. Eh, personer som kunde ändå i kulturlivet vara lite öppna faktiskt. Mm. Julia Cesar till exempel. Den, eh, ja... ja. Eller Kai Gullmar som skrev 500 under... under en... Och Det var inte särskilt känt för den breda publiken. som tog del av deras verktyg. Nej, men De var ju, helt, de var ju mm. helt öppna. i sin... Det kanske fungerade då i kultursfären, men man pratade ju inte om det. Men man förstod att Kai Gullmar hon hade en kvinna där hemma. Hon hade en, en sån här liten vad heter det? Nejlika. nejlika i, i kavajslaget. Mia Lodalen, Lesbiska ligan det är en fortsättning kan man säga på Lisa och Lilly. Så berättar de homosexuella historia i Sverige. Vi är strax tillbaka. Då blir det